Så, mina kära tittare, kommer här nu ännu ett avsnitt av Two Wheel Swede. Jag har dock inte kommit på om jag ska prata om något speciellt idag eller vad. Så, ja, det får bli som det blir, det kan bli lite allt möjligt. Men min huvudtanke med denna resan är att jag ska hitta en Mack som har 98 oktan i bensin eller ännu bättre. För att slippa tanka 95. Jag vet faktiskt inte om det finns någon i Skara här. Men vi får se. Det får vi se. Stoppplikten, vet du. Så. Så, nu ska jag också in här. Vad roligt. Ruligt. Så ruligt. Oj. Det var inte meningen. Ska vi se om OKQ8 om de har 98 oktan eller finare. Jag tror inte. Det känns inte som att de har det. Det suger i ett punkt. Vi får vidare. Alltså jag är ringrostig när det gäller körningen. Alltså jag, fan vad dåligt igår. Faktiskt. Alla ska ha det jävla etanolböset, vilket jag inte fattar. 95 och diesel. Här har de 98. Wow. Shit, vad bra. Cirkel K kan man lita på. Nej, va, va. Kom, där. Så. Uppdrag 1 slutfört. Hitta bra soppa. Det har vi gjort det. Eller jag. Varför? Så. Så. Uppdrag 2. Hitta något roligt att visa upp för er. Det är inte det lättaste. Men så. Jag är dålig på att köra nu alltså. Shit. Lämna stan och ut på lite småvägar istället. Alltid roligare. Puttra runt i stan är inget kul. Nej. Pissväder också, men nu regnar det inte i alla fall, så tror jag inte. Det här, militärambulans. Ja. Och bara åker runt och leker. Thank you.
rullgrus. Åka mot Simmabo då, jag vet inte fan, kan man åka där? Jag har ingen aning, aldrig åkt där faktiskt. Jag har ändå bott här i några år nu. Så jag åker mot Simmabo. Ardala. Mm, där kan jag åka. Nu får jag bara stå, ingenting att simma på längre. Gå till Ardala då. Här står det släppvagnar. Jula på stålet över i huset. Jula. Ja, då var de gräver här då. Ja, det var ingen stor väg direkt. Det är typ en cykelbana. Ja, cykelbana är fan lika stor som vägen. Ja. Så kan det gå. Ja, det är inte varmt, men det är kallt i alla fall. Mm. Härliga Ardala. Helt underbart. Så tar man höger här. För där är 20. Det vill vi inte åka på. Nej, det vill vi inte. Så vi tar höger här. Åker mot. Nu stod det Simmabo igen. Var fan låg det jävla Simmabo då? Det måste jag ha missat helt. Simmabo, Simmabo. Känna fåglaren. Nej, men sticker vi. Vill inte vara med mer. Nej, skiter jag. Ardala gården. Härligt. Åh, ett sista gap. Det är grävling. Får jag se vart den dyker upp nu då? Det är denna kyrkan. Vad är frågan? Höger eller rakt fram? Det är typ så jag känner. Häden, händerna. Rakt fram är ju Lidköping. Nej, vi tar alla rakt fram här, får jag se.
Ja, den var skit. Vi tar den. Titta där, en nasal. Ligger det sover. Ja. Kan det ha varit Gundesvån, tror jag. Gundesvån. Jag kommer till någon väg här framme. Vad kan det vara för en rolig väg då? Privat väg rakt fram. Så det kan jag inte köra då. Vilket jädra hörde ska jag nu åka? Gäller genomfart, men det, allt jag gör är genomfart. Vilket helv. Åh, jag kan inte bestämma mig. Jag tar vänster. Mot Lich. Blir det där höger här framme då, Becka? Ja. För sköliga också. Hundarena skara varg. Ja, hopp. Gamla IP, jaha. Var det nya då? Det kanske är som Ullevi i Göteborg. Ja, gamla är ju nya, fast nya är ju rätt gammal. Och den gamla är ju ny, fast den nya är ju gamla. Och man bara, Vinninga. Ja, nej, nu börjar jag bli lite för kall. Så det är dags att dra sig hemåt. Götterna. Mot götterna förfrån. Mot götterna. Vi åker mot götterna. Bara. Ja, det snöar ju inte idag i alla fall. Så det är ju något. Det är fina vägar där alltså. Vänster till Götterna. Vart fan hamnar jag rakt fram då? Hangelösa? Ja, men det kör vi på. Det vill jag. Dit vill man åka? Ja, kanske. Vi får ta det i sommar. Den här vägen är fin på sommaren alltså. Vänta här, ni kan nog få till en bra bild. Okej. Liten city sightseeing så här. Det blir så bra. Ta en bild. Sjutton, är det här för stig eller? Han är en jävla bäver. Damm åt här. Ja, en liten turbin här, så får man, kan jag säkert försörja några hus med ström. Det har varit något. Ja. Det har hållt.
Jag har inte fastnat i någon jävla lera i alla fall redan. Wow! Så. Nu sticker vi.